Och idag är det ju faktiskt onsdag, vilket alltså innebär ett nytt avsnitt av Djursjukhuset om 1,5 timme. Och då får vi se hur Samir mår. Han var riktigt dålig sist, programledaren Emma Kronqvist var och hälsade på honom på Kolmårdens djurpark. Om en halvtimme så blir det fotboll här i ettan mellan Sverige och Sydafrika med en så kallad vänskapsmatch. Men först ska vi se om Ylva har bättre lycka med sitt fiske idag än hon hade igår.